mycket Hot Stuffs förtjänst alltså. Det är vårt skivbolag. Bisubi. Direktör Borta! Så vi tänkte att vi skulle försöka spela lite några nya låtarna här. Om vi ser om det funkar. Ska vi börja med? Ja. Mitt band vi skulle spela, jag var trött och behövde vila. När jag såg dig på en punkfestival. Och du var där med en kille. Jag mötte dig med blicken. Och jag måste få veta vem du var. Tidens tand. Sånt här i livet. Allt du haft blir övergivet. Alla dessa dagar som kom och tog oss med. Sen såg jag dig från scenen. Vem är den tjejen? När du spelar på en punkfestival. Och sen letar jag i baren. Och hoppades att du skulle vara kvar. Försök förstå och acceptera det som betyder något med nu passerat. Har du tappat din gamla tro, kom till sinnesro, låt något annat gro. Oh yeah. Sånt här i livet. Allt du haft blir övergivet. Försök förstå och acceptera det som betyder något vi nu passerat. Varför sörja tiden som har flytt? Börja om från början. Börja om på ny. Vi spelar lite olika ackord här. Men vad fan. Nästa låt. Alltså, varför kom den här plattan? Och varför heter den Det blir som det blir? Jag blev jävligt sjuk förra året. Av någon anledning. Jag var i London och kollade 3 fotbollsmatcher. Bland annat Crystal Palace slår Arsenal med 3-0. När jag kom hem till Sverige så fick jag en mancold. Så låg jag hemma några dagar och tyckte att jag andas. Sen körde de mig till sjukhuset och sen minns jag inget på 2 månader. Jag fick 3 lunginflammationer, blodförgiftning, sepsis, allting. Så de sa, den gubben kommer inte överleva. Och överlever han så får han sitta i rullstol. Vi måste byta ut hans lungor, de är helt kassa. Och så sa de till min tjej att ja, på måndag stänger vi av respiratorn. För han kommer inte fixa detta. Han kan inte klara en 3:e lunginflammation. Men, vad hände? Jag blev bra igen. Och varför blev jag det? Jag vet fan inte. Men jag tror att det kan bero på att jag har sjungit punk hela livet. Så att jag har lärt mig andas. Liksom. Men nästa låt handlar om när jag låg där ensam i alla fall. Och den heter, vad heter den? Ett enskilt rum på Östra sjukhuset. 1, 2, 3, 4. Ensam i rummet, det är vitt i kalt och i bok. Jag ligger och lyssnar på brummet från maskiner som pumpar mitt blod. Jag kan höra de andra på avstånd genom slussar och dörrar och rör. Som en enskild stuga i skogen är jag bärlig, fragil och så skör. Yeah.
som sa jag skulle dö. När du var full i skogen, men en kärlekshistoria var allt som du blev och inget mer. Jag älskar inte dig någon mer. Jag älskar inte dig någon mer. Nej. Jag älskar inte dig någon mer. Ta det ännu mer. För jag älskar dig. Jag älskar dig. Inte något mer. Nej. Jag älskar inte dig något mer. Nej. Jag älskar inte dig något mer. Nej. Jag älskar inte dig något mer. I denna stad.
här och pratar om idrott och krig och vårat fotbollslag. Och de som bestämt att hoppet består i en fyra timmars ungdomslag. Och vi höjer på rösten, talar med ilska om de som gör rätt avdrag. Och jag är rätt att talongen kunnigt och fort, nej, inte denna gång. Och dimman kommer in från havet. Det är den luften jag känner så väl. Så länge som vi stannar kvar, så länge som vi stannar här, så länge som vi stannar kvar. Wow, i denna stan. Jag sa oh, oh, i en blå ocean. Pensionärer åker fram och tillbaks. Och högt där över flyger herrar till London och kallar i skatteskäl. Och våra män från Krim, ja de ligger i, jagar fylla och trill. Och dimman kommer ifrån havet. Det är den luften jag känner så väl. Så länge som vi stannar kvar, så länge som vi stannar här, så länge som vi stannar kvar. Wow, i denna stan. Jag sa oh, oh, i en blå ocean. Eventuellt kan vi ha spelat det även förut. Men jag vet inte. Är det någon av er som vet det? Osby, har ni spelat i? Osby? Ja. Min första konsert 1982 var i IOGT-huset i Osby. I IOGT-huset ja. I Osby 1982. Var ni också där då? Underbart. Fan, du har varit i Växjö. Två gånger trodde jag, men igår fick jag reda på att det var fem. Torget stod upp sin klung och säger att de mår bra. Så jag skyndar mig hem, stänger ut världen, allt det som det ska. Men på söndag är match och vi ska ge dem på käften. Vi tar bussen ut ur stan. Pokémon kommer ifrån havet. Det är den luften jag känner så väl. Jag känner så väl. Yeah. Wow. Så länge som vi stannar kvar, så länge som vi stannar här, så länge som vi stannar kvar. Wow. I denna stan. Ja, jag sa wow. Det är en blå ocean. Så länge som vi stannar här, så länge som vi stannar kvar. Wow, i denna stan. Wow. Tack! Vilken fantastisk publik, va? Det är helt jävla underbart. Vi ska sluta eller avsluta med en ballad faktiskt. Ska vi göra. Och sen så ska vi signera lite skivor om någon är intresserad. Sång till punkarna. Ja. Vi ska börja. Vi går för snabbt. Ja, vad är det? Thank you.
Låt mig berätta en liten saga om fyra grabbar för länge sen. Vi ripa i fiskhamnen varenda kväll tills de som jobbade där kunde varenda refräng. Vi var unga och många i denna stan. Det här var våran hemmaplan. Det här är en sång och en hälsning till alla punkarna i stan. Från Andra Lång till Vasaparken var vi inte Guds bästa barn. Med trasiga skor uppför avenyn mötte vi gossarna med näsan upp i skyn. Och det händer att jag fäller en tatuerad tår. För jag har alltid kallats ett svart får. Tvärs över tiden i denna stan. Det här är våran hemmaplan. Det här är en sång och en hälsning till alla punkarna i stan. Från Sprängkullen till Mostershaga var vi inte Guds bästa barn. Speciellt inte pappa. Det här är en sång och en hälsning till alla punkarna i stan. Från Andra Lång till Vasaparken så var vi inte Guds bästa barn. Yes, tack så mycket. Jättesnällt av er. Tack att ni orkade lyssna och titta på oss. Fantastiskt. Då går vi dit. Om någon vill hänga och prata med oss. Eller något. Eller kolla på våra t-shirtar. Och nya skivan finns här. Och nya skivan finns där. Etta på listan. Yes. Finns det svart vinyl som är den vanliga. Sen har vi en andra två. Ja just det, den gröna vinylen. Den är inte många kvar. Den är geisgrön. Den är geisgrön.